Kurs med Kurt, del 1. Alves bil och båt. Köper, säljer, byter. Jaha, kan jag hjälpa till med någonting? Jag undrar, den här runda båten här. Kan den liksom gå runt så här? Jo då, det kan den. Och det är precis en sån båt som jag alltid har önskat mig. Jaha. Jag undrar,